Jag tänkte vi kollade in USA igen där. Och jag stängde nu i fredags på 24:39. Jag var lite så här fundersam på 1 mars där och 1 juni där. Jag nämnde ju lite om en rekyl där. Att det kan komma in där, men det bara stack iväg. Och jag blev lite fundersam på procenten att det skulle bli en rekyl där var större än vanligt, det kom inte datum. Men det jag missade var ju att vi hade en botten där på 31 januari. Det kom in en botten nu 31 maj där. Och oj. Det är frågan, jag gör så här, det är 4 månader emellan där. Så kommer det in 30 december där. 5 månader och en dag. Och jag funderar på, trenden är uppåt som det är nu då. Det kommer in bottnar exempel med, som datum här nu då. Ursäkta, måste jag... vad sa vi? Jo, trenden är uppåt. Och det kommer in exempel med datum 30-31 nu då. Och när det kommer in i trendens riktning så tror jag det är starkare så än att det skulle komma in 1 mars till 1 juni där. Avbryter. Sen är jag lite done där också. 1 december är ju, kan man säga, inom felmarginal. Och tar man dit så här är det 5 månader och 30 dagar. Och alltså onsdag, så kan man säga att i onsdags kommer en ny köpsignal för uppgång. Jag har ju lagt mycket energi på MX30 och sånt den sista här nu, men frågan om man får kika lite på USA också och ha koll på det mer. För om det här stämmer så fick vi in en ny köpsignal där. 31 maj. Sen är ju frågan hur långt vi ska upp. Men om vi gör så här, vi kollar in i månadsupplösningen då. Och tar Fibonacci expansion till botten där, till toppen där. Alltså det är ju en våg och sen en pullback. Det roliga är nu i torsdags måste det bli, kom du in en stängning där på 24:30. Och då har vi ju en FIB-nivå här. Vi tar daily. I den zonen där, 24:30. Det var det jag tänkte jag skulle förmedla. Sen är det ju, det är som vanligt, folk satt ju här. Ah, toppen inne här. Nej, man topp där. Nej, toppen är här. Och nu sitter ju också folk igen här att det är en topp igen och nu så det brakar ner och som Trump ska ju, herregud, det här med Parisavtalet, klimatavtalet där. Ja, jag säger inget men. Men i alla fall. Alltså det är ju, trenden är uppåt. Bara att kika uppåt.
Jag har gjort så att jag har i Lineshot nu då dammbotten till dammbotten och så kopierat här. Alltså det finns en bra bit upp till om det här skulle vara en stark trendlinje alltså nu då. Och det är lite, går sidledes, bryter ut och så gör återtest. Går sidledes, drar iväg. Sidledes, drar iväg. Frågan är om det kommer gå i sidledes nu fram till 8 juni där. Rustning igen där, break 6. Eller om det blir, ja, att det blir sånt jädrans pådrag nu att det, jag skulle få honom med om de vinklar om nu att det ska, ja, att de ska stanna nu då. Och det kommer ta väldigt positivt. Så det är frågan om det kommer att pumpa på nu fram till, ja, 7-8 där. Yes, ja, vi nöjer oss så. Får jag önska dig en trevlig och en bra här. Hej svejs.